Så. Ska demonstrera som bananströja, den är väldigt fint. Vi kollar här. Så mina damer och mina herrar, istället för att fixa en strippåle som Martin Timmel monterar, så tar ni en sån här t-shirt. Place your thumbs here and right and left and shake, så här. Eller så om ni vill ha en Kiki Danielsson version, gör ni så här och så här. Eller så kör ni Måns favorit så här. Eller vad vill ni, ni kan ju alla möjliga sätt. Men som sagt, såna här t-shirts finns att köpa. Sjambanan.se. Biljetter, ticknet för Cirkus Mölleturnén. Vad mer? Har vi några sponsorer? Rompa! Har vi några sponsorer? Nej, okay. Ingen sponsrar. Bra, fuck alla andra som inte sponsrat oss. Peace out.